Hjälp av kamraterna här. Absolut. Ja, bra. Symfoni, det ljuder stark och fri. Det stiger upp mot stjärnorna, den melodin. Symfoni, tar oss över gränserna. Musik för oss samman till ett enda hål. Hör flöjtens sång från bergen i den sköna Provence. En trummas dunkla toner någonstans. Och när havet stormar för oss långt från vår hamn, hör en av vinden fram en sång och en namn. Symfoni, det ljuder stark och fin. Det stiger upp mot stjärnorna, den melodi. Symfoni, över gränserna. Musik för oss alla till det enda håll. Är det lugnt? Take it. Gitarren ger sitt budskap i en kärleksballad. En sång som kan göra någon glad. Och när havet stormar oss långt ifrån vår hamn, för ändå vinden fram en sång och en natt. Symfoni, det ljuder stark och fin. Den stiger upp mot stjärnorna, den melodi. Symfoni, förvara sig med gränserna. Musik för oss samman till ett enda år. Symfoni, det ljuder stark och fin. Den stiger upp mot stjärnorna, den melodin. Symfoni, det tar oss över gränserna. Musik för oss samman. Jag känner att stämningen är väldigt varm här ikväll. Men för att höja temperaturen ytterligare så ska vi ta armkrok med varandra. Ja, och ni där hemma också, okej? Och från och med nu så heter alla killar August och alla tjejer heter Lotta. Ja, och ni ska inte tro att bara för inte ni är med och spelar här nu att ni får ladda ur, utan nu får ni vara med här också och lyfta på rumporna, okej? Temperaturen är hög ut i kroppen, närmare 40 än 37,5. Så ska det vara när ångan är uppe, och så är fallet i tiden här. Vi ordentligt, okej? Okay? Ja. Temperaturen är hög ut i kroppen, närmare 40 än 37,5. Så ska det vara när ångan är uppe, och så är det fallet hit i detta nu. Vi rullar, vi rullar, vi rullar, vi rullar, rullar, vi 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 rullar, vi
Sara Edvardsson. Allsångsledare för programmet Flygande mattan som har startat den 15 oktober i SVT. Och nu kanske ni...